Hej och välkomna tillbaka till The Rig Show. Vi har haft ett litet uppehåll, men nu är vi tillbaka med Anton Johansson. Så häng med! Hej och välkomna till The Rig Show. Idag har vi med oss Anton Johansson. Hej! Hej! Kul att vara med. Ja, men kul att du är med. För att vi kom ju i kontakt på det fantastiska Facebook. I någon obskyr chatt där vi delar våra bilder på fantastiska grejer. Precis, det var en rolig slump. Jag har aldrig gjort, eller jag gör inte, lägger inte ut så mycket bilder överlag. Och framförallt inte så mycket på musikgrejer och sådär. Men så tänkte jag, varför inte? Ja. Men ändå, nu har jag ett bord som jag blev nöjd med. Framförallt hur mycket jag fick plats på ett litet bord. Ja. Så det var ju tur att jag la ut det. Pedalbordsfredag var det väl till och med? Precis. Ja. Det är härligt. Men vad spelar Anton för något? Spelar du band eller är du entusiast eller vad är status? Ja, men under ganska många år entusiast. Jag spelar liksom spelat gitarr sen jag var en tvärhand hög liksom. Ja, just det. Men under ganska många år. Först liksom högstadiepunkband och annat under gymnasiet och sen en lång lång paus. Tills för, där jag mest var entusiast och satt och spelade själv. Och sen tills för drygt 4-5 år sedan när några kompisar från gymnasiet hörde av sig från ingenstans. Och bara liksom berättade, vi har skrivit ett gäng låtar här på akustisk gitarr. Vi vill se om vi kan göra någonting av det här liksom i en bandform. Mm. Så sen 2016 då så spelade jag i ett band som heter Division 7. Och man kan säga, vi började från scratch och har liksom startade på noll. Ja, vi började så att säga i Division 7 kan man säga. Och sen så har vi börjat med att skriva låtar. Och sen så har vi sen par fyra år tillbaka började vi gigga. Så nu är liksom, där jag spelar mest och hemma är i Division 7 då. Där jag lirar. Ja, vad roligt. Och är då de här fina posterna du har bakom, är det lite avslöjande åt vilket håll du lutar åt eller? Nej, men det är inte så mycket brittrock som de där posterna skulle skvallra om faktiskt. Det är en ganska bred palett, vilket också liksom smittar av sig på vad jag har för utrustning och hur jag använder den. Men verkligen. Men, det finns element av brittrock. Sen när det kommer till guitar sounds, då, om jag vill ha eller liksom lyssna på det, då är det om jag är ute efter någon liksom inspiration för något chorus-aktigt. Inte så mycket mer än så. Nej. Annars är det inte Johnny Marr eller så. Superspännande. Men du, jag tar den där bollen av dig och så hoppar vi rakt in i grejer för att that's the reason for the season så att säga. Yes. Så jag ska dela skärmen här med allihopa och då börjar vi så här genom att titta på en fantastisk gitarr. Berätta mera. Ja, det här är väl den senaste gitarren jag har köpt. Det är en Reverend. Manta Ray heter modellen. Mm. Och jag tror att den här är från 2020 skulle jag tro, den modellen. Så den är ganska nytillverkad. Sjukt snygg. Ja, men det är den ju. Jag är i grunden en strata-gitarrist. Liksom. Det är där jag har hemma på sådana gitarrer. Brukar oftast liksom, när jag tittar efter nya gitarrer så brukar jag fundera på, liksom, jag utgår från någonstans, okej, stratan, men vad finns det för varianter på den då? Eller vad kan man göra som är lite, vad finns det för gitarrer som gör något kul av liksom, strata? Just det. Jag spelar mycket liksom, i 2-4 lägena, så därav liksom. Så den här har ju en uppsättning P90-mickar, liksom, men då med en 5-läges switch som gör att man kan liksom, det är liksom strata tänket. Du får ägglägena liksom. Ja, men precis. Men jag tänkte fråga eller mer påstående kanske. Reverend har ju funnits ett tag och jag tycker de gör riktigt bra grejer, men det är inte jätteofta man ser dem i Sverige. Nej, jag håller med. Det är sällan man ser dem
liksom ute så där överlag, och de är inte helt lätta att få tag på heller. Nej. Den här är köpt via Reverb. Så den här kommer från Frankrike, tror jag, från början. Det är ändå ett ganska begränsat utbud också bland de europeiska återförsäljarna. Ja, men det fanns en kille uppåt i Sverige, vet jag, som hade distribution på de här ett tag. Men jag vet inte om han har kvar det faktiskt. Jag vet inte. Vi kommer till en gitarr som jag har köpt direkt av honom. Ja, vad roligt. jag är mycket ute efter liksom bang for the buck-gitarrer. Ja. Det går jag igång på. Liksom. Så jag, och dels för att köper man lite billigare gitarrer så kan man ha några fler. Men också, jag giggar ju med de flesta gitarrerna, och vi står inte still på scenen. Liksom. Nej. Det smäller ibland liksom, på någon gitarr. Det kan hända en olycka ibland. Så att jag vill inte gigga mig för dyra gitarrer eller helt enkelt. Men det låter väl vettigt. Och sen så är ju alltså, billig. Jag menar, det här är väl mellansegmentet på de här gitarrerna, och alltså nya. Absolut, ja. Man vill säga. Och det är ju väldigt mycket gitarr för pengarna. Ja, men det är det. Det är inte en billig gitarr, men det är ju inte heller liksom då långt ifrån bland de dyraste. Men som du säger, man får väldigt mycket fint ljud för pengarna här. Liksom. Men är det Gibson-skala eller Fender-skala på den här? Det var en bra fråga. Jag tror att det är... Jag är inte säker. Jag tror att det är Gibson-skala. Ja, jag skulle gissa det också, eftersom det ska väl vara lite 335-style på den där. Ja, precis. Ja. Men det fina med Reverend är ju den här base contour ratten som de har på, jag tror, på sina flesta gitarrer i alla fall. Det är ju översta ratten i volym, och sen är det en vanlig ton, men sen är det ju en ratt för att rulla av eller på basen i mickarna. Och det är väldigt användbart, tycker jag. Dels så drar man av den helt på den här gitarren, så får man ju, tycker jag, ett sådär lite schysst, spinkigt strata sound. Liksom. Just det, för att det är en bass cut, det är inte en tonkontroll helt enkelt, eller hur? Precis. Du, exakt så. Du skär av basen liksom. Ja, och det är ju så jädra bra på halsmickar. Ja, nej, men det är verkligen. Och man kan ju bara nästan i princip använda den istället för en boost-pedal liksom, och växla och solon. Det är också sjukt användbart när man, om man spelar med fassar, typ fast face style pedaler, som för då liksom kan man använda både volymratten för att klina upp, men man kan även använda den här basskatten för att klina upp den. Och liksom alla lägen man kan hitta genom att använda båda. Det liksom finns väldigt mycket flexibilitet där. Ja. Ja, jag har det på min TLL. Det enda jag önskar, ska jag säga. Det är väl att jag ska koppla om den så att jag bara har den på halsmicken, för att jag behöver inte göra det där på stallmicken. Den har tillräckligt med sparkle, så att säga. Ja, jag fattar. Det blir lite, man måste liksom ändra båda två när man byter. Jag vet inte hur du... Ja, du fattar. Ofta brukar jag brukar jobba med en av dem. Ja, exakt. Och det fina med basskatten då är ju, om man har liksom volymen på max, så kan man liksom skära bort det här woolly liksom från fussen. Det brumliga, ja, precis. Det brumliga liksom, och så får man liksom full attack från fussen. Ja. Ja. Och så kan man bara klicka på eller dra på det där liksom. Ja, men coolt. Det tycker jag är en USP med Reverend gitarrer verkligen. Mm. Och det kan man ju fixa på vilken gitarr som helst om man har plats för det helt enkelt. Så det är tips. Dagens tips. Nu, vi hoppar vidare till nästa. Fret King, va? Just det. SP5 heter den. Skitcool. Ja, den är cool. Jag är egentligen, ja, jag, som sagt, strata-gitarrist. Jag har ofta svårt för humbucker-gitarrer, för jag tycker att många är för bumliga. Det är kanske en vanlig sak, och jag har liksom aldrig riktigt haft lusten att försöka ställa stärkarna på ett bra sätt efter handbacken. Just det. Men den här tycker jag är ganska, det går att kontrollera det där bumliga ganska bra. Det är
Det är ju halsmicken på den där är väl liksom det originalet som följer med. Jag ska säga också först för att den här är också köpt via Reverb. Den här är också, tror jag, köpt via någon privatperson i Frankrike. De här är ju inte helt vanliga i Sverige heller att hitta hos återförsäljare. Nej, verkligen inte. Men han i alla fall, han hade då låtit originalmicken sitta i, men sen han satt i en Bill Lawrence 500L, tror jag den heter. Klassiker. Ja, i stallet. Som ju har lite mera output och liksom, det sjunger lite mer om den, tror jag, än original stallmicken där. Det var egentligen en, liksom den kombinationen, det var ju en chansning att jag köpte den, men den passar bra, tycker jag. Mm. Är det en Mahogny eller Corina? Det är väl... Jag ska säga det så här. De här såna här detaljfrågor har jag inte super på. Jag är drivs mycket av liksom hur det låter, hur det känns. Ja, det ser nästan ut som att det är Mahogny-gitarr rakt av. Det ska väl föreställa. Det är väl deras Explorer-variant helt enkelt. Just det. Ja, men den här bakgrundshistorien till varför jag har den här gitarren är den att jag var hos en kompis med mig som jag spelar med. Han hade sin födelsedagsfest hemma hos Rickard Olsson, alltså Bingolotto, för detta Bingolotto. Ja, okay. Ja, just det. Han spelar ju gitarr. Så. Och han, under den tiden tror jag han bodde själv. Så att i hans villa så hade han liksom ett vardagsrum uppställt med alla sina gitarrer och flera stärkare och sådär. Det var ganska många musiker där, så vi spelade under den kvällen. Det stod då bland annat en sån här. Ja, okej. Okay. Jag har aldrig sett dem förut i alla fall. Men jag högg tag i den och så spelade jag på den hela kvällen. Sen funderade på, men sån här borde jag skaffa. Ja. Och sen så, ja, men svår att hitta. Men till slut så dök den upp för några år sedan. Så. Ja, men den är riktigt, riktigt cool faktiskt. Bra alternativ om man vill ha den där stylen liksom. Ja, precis. Den är inte så fasligt tung heller, vilket är ganska skönt. Ja. Fat King, det är amerikanskt, va, eller hur? Är inte det? Brittiskt. Såklart. Jag tror att den här är tillverkad i Korea. Jag undrar om de har kör några som tillverkas, lite finare som tillverkas i Storbritannien och liksom en mera normal linje som körs från Korea. Lite osäker, men den här är Korea made i alla fall. Ja, det får ni googla, ni som tittar, helt enkelt. Om ni vill ha mer info. Nästa, här ser vi något som är kanske lite vanligare att se. Mm. En Tele. En Hot Rod 52. Tele. Det där är min första fin-gitarren som jag köpte för en herrans massa år sedan. Ja. Och det som heter Musikbörsen här vid Sankt Eriksbron i Stockholm. Just det. Då skulle jag ha med en fin Fender-gitarr, en amerikansk Fender. Jag hade tidigare spelat på en Mexico Strata bara. Och gick in och köpte den där. Den har ju både liksom... kul med den är att den har ganska bra bite i stallmicken. Så, liksom av en tele. Sen har du ju en Seymour Duncan mini-handbacker då i halsen som är låter lite jassigare än en vanlig telemick. Ja, det blir lite rundare liksom. Och... Ja, precis. Framförallt är kombinationen av de två, mellanläget, är väldigt bra och användbart för mycket, mycket rytmspel. Så. Just det. Sen i övrigt, den har liksom varit ute på, nu syns inte det så mycket på den här bilden, men den är sliten på sina håll, mycket i kanterna. Den har varit med och giggat länge och mycket. Så, det har varit en arbetshäst. Men är det main-gitarren nu eller fortfarande? Eller? Nej, det är det inte. Nu är den med då och då som en backup-gitarr bara faktiskt. När jag gått mer mot strata-gitarrer så är just det. Ibland. Jag spelar in med den här ibland när man ska ha sån här liksom Springsteen-rytm. Just det. Lite öppna lite skitiga ackord så där. Då passar den där bra. Den låter ganska träig så att den är lite mustigare än en vanlig tele. Precis.
Ja, det är alltid en balans där att ställa in ljudet på stärken efter stallmicken eller halsmicken. Det brukar vara, låter det ena bra så låter den andra lite för bumligt eller för spretigt och sånt. Men ja, det är lite olika output just på de här också. Att, ja. Det är ganska stor skillnad mellan stallet och halsmicken. Halsmicken har, det är ganska, blir ett ganska tydligt dropp i den där. Men jag går sällan mellan de två liksom under samma låt eller så där, så att då brukar pedaler lösa det där liksom. Ja, just det. Och mellanläget så märker man inte av det lika mycket heller. Nej, precis. Ja, där är de faktiskt, trots att det är lite volymskillnad, där låter den väldigt balanserad och bra, så den hamnar också på mellanläget. Just det. Coolt. Här har vi Reverend Till, också med 3P90. Ja, det är ju den, nu minns jag inte vad han heter som tog in Reverend gitarrer norrut och sålde dem vidare, men jag har köpt den av honom i alla fall. Ja. Den var lätt begagnad så. Och det här var den första Reverend gitarren som jag införskaffade. Mest för att jag var ute efter en lite någonting åt liksom strata hållet, för det här är också med femläge switch och hela den balletten, men ville ha något som var lite fetare än en vanlig strata, så. Just det. Och samma där, bass cut knappen eller ratten gör ju sitt jobb där. Den här skiljer sig inte jättemycket från Manta Ray som vi tittade förut. Med Manta Ray kan man väl få lite rundare, varmare ljud i, eftersom den är semiakustisk. Just det. Det här ligger lite närmare vanligt stratta ljud. Och det här är ju den formen som man förknippar med Reverend också ganska mycket. Visst. Är det Wilkinson-swipern där, va? Ja, det är det. Brukar sällan använda just det svajet. Det är lite väl, det är lite för lätt att svaja. Ja, just det. Jag gillar när det är liksom lite mer motstånd i det. Så det har blivit att jag inte använder det svajet. Jag fattar. Ja. Och min erfarenhet av Reverend i alla fall är att de brukar vara väldigt lätta. Är den här också väldigt lätt liksom? Ja, men det är den. Trots att den är solid så är den, den är, det är inte, jag vet inte om det är strax över 3 kilo den väger, men den är lätt i alla fall. Ja. Man kan stå länge med den på scen. Ja, men de är coola som sagt var. Ja, men och här då har vi en strata. Ja, det här är min, det här kan man säga är min main gitarr just. Ja. Både för gig och inspelning. Och den här är ju från ett svenskt märke som jag inte hade hört talas om för en ganska nyligen då, Green Guitars, eller Green kanske de bara heter. Ja. Som ju säljs via GuitarNet heter sidan. De har något showroom långt in i småländska skogarna någonstans, så det här var en chansning som jag klickade hem från deras hemsida. Som jag fattat det så är tänket med deras gitarrer att det ska vara, ja, men mycket ton för pengarna. De har ju ganska både billiga gitarrer och lite finare liksom. Ja, men eller hur? De är väl starka i nybörjarsegmentet, är det inte så? Ja, men så är det ju. Och så har de ju möjligheter då att man kan välja ganska enkla modeller som de hotar upp med. De allra enklaste tror jag har deras egna mickar i sig. Men sen kan man ju då köra med, välja Lundgren-mickar, olika varianter. Okay. För att liksom få ut lite mer av dem. Men då har de lite olika linjer och det här är väl liksom då deras, de har ett gäng gitarrer som de realiserar själva. Okay. Liksom lite mer genomarbetade och där är så. Och den här då som de kallar Blackie tillhör väl den linjen. Det ska liksom vara en de har utgått från Claptons sound tror jag, när de har liksom Claptons plock ihop strata helt enkelt. Ja, men precis. Och liksom det den har en ganska varm och lite fetare ton än en
average strata. Men görs de här då i något asiatiskt land också att sop här, eller? Ja, det är Korea också som de här. Ja, just det. Jag tror till och med att det är så. Jag tror allt görs där. De har till och med någon sån här custom shop där man kan ju plocka ihop sin egen gitarr. Så. Men okay. De är Korea tillverkade. Mm. Och i den här då så sitter det Lundgren BJFE-mickar. Ja, det är ett väldigt bra sätt ju. Ja, men det har märkt, det är sjukt bra. Liksom. Det får verkligen, det ger något extra till strata soundet då. Vad ligger en sån här i pris på ungefär? För att det är lite nytt för mig. Jag har ju sett Green, liksom, men jag vet inte varför jag tänkte på en annan. Jag tänkte på en annan tillverkare som också kom från Korea. Vad ligger de här på ungefär? Den här ligger på 7,5. Ja, just det. Med Lundgren-mickarna då. Jag tror att den utan, med liksom Greens egna mickar, 5,5. Eller... Ja, jag tänkte säga det. Mickarna kostar nästan lika mycket som halva gitarren. Ja, men sen tror jag att deras sen de billigaste linjer tror jag, där ligger stratterna på 3,5 och sen ställer 3,6 och 7 och sen sätter vi Lundgren-mickar så ligger de på 6,000. Ja. Ja, det är inte dyrt. Nej, det är inte. Men jag tycker att även de billigare varianterna står sig rätt bra i liksom konkurrensen med Squire och den typen av märken. Men just lägger man till Lundgren-mickar i dem så låter då även de billiga gitarrerna riktigt bra. Mm. Är det ett lätt ex eller en tung den här? Eller? Den är lätt. Ja. Så det är svårt, någon form av askkropp då alltså. Ja, men det tror jag precis, det är det. Exakt. Mm. Sen gör de ju de har ju samarbetat tror jag också med Mattias Sonnemo. Jag vet att han har gjort några realiserade gitarrer som de har. Då börjar de närma sig 11-12 000 tror jag. Ja. Så vet 17 om de har vilka om det liksom finns mycket alternativ med dem, men jag vet att han har varit med och gjort några av deras gitarrer. Det är liksom om man vill ha någon slags semi-sonemostrat för halva priset lite drygt. Ja. Det är väl deras finaste linjer. Men det som är lite kul är väl att de gör en del gitarrer då, som den här då, som ska vara lite Clapton-inspirerad. De gör även sådär, jag vet att de har någon tele som ska vara lite Keith Richards stuk på. Ja. Har haft någon SRV-style-gitarr. Men så det liksom ska inte vara en rak kopia av vad Clapton eller SRV hade. Men nej, just det. De gör dem ändå liksom i den... Inspired by, som ja, du kan. Men lite ja, men kul. De är cool. Jag tycker de är coola. Och just det här Bang for the Buck tycker jag verkligen att den här gitarren är. Ja, det måste vi titta in mera på. Jag ska kolla in efter det här inspelningen sen och se om jag hittar något kul där. Ja, men grymt. Kul. Förstärka land då? Mm. Titta, här har en hel hög. Spelar du på alla samtidigt? Jag brukar använda två i taget. Ja. Men det brukar räcka gott. Ja, verkligen. Ja, men det här är ju egentligen... Den här kombinationen av, det är två Victory-toppar, The Duchess, den krämvita, och sen The Copper, den kopparfärgade. Det är ju för att täcka in paletten av Fender och Vox-toner då, och sen så en Marshall Studio Vintage också. Då. Är det Duchess som är Fender och den Copper är... Precis. Ja, EL84 är den då, gissar jag. Ja, det stämmer. Ja. Jag tycker de gör liksom sjukt bra tolkningar av både Fender och Vox stärkare. Eller de har väl haft det som bas någonstans och sen gjort sin egen grej. Ska man. Ja, absolut. Och de två tycker jag om att använda tillsammans. Det funkar väldigt, väldigt bra. Jag brukar köra... Duchessen då, den kör jag i den matchande lådan som står längst ner där då. Ja. En låda designad för den. Och sen, vad är det för element i den? Ja, det är en bra fråga. Det får man googla. Ja, det googlar vi. Det låter bra, det är det viktigt. Det är väl något greenback, gissar jag. Det är det nog, ja.
Men och sen den kopparstärken kör jag då via med professorlådan. Den är ju den med professorlådan är ju den låter det mesta bra genom. Så där den hade jag sen tidigare och tyckte jag behövde inte ha något speciellt till koppar. Den gör sig väldigt bra genom. Just det. Men där, de två brukar jag ha och det kan jag visa lite längre fram sen, men där brukar jag ställa Dutchessen som har ganska mycket botten i, så det är ganska mycket bas i den stärken. Så den brukar jag ställa med ganska mycket botten och sen så får koppern ha mer liksom jänglig ton och mera diskant och övre mellanregister i sig. Men du kör inte dry wet eller någonting sånt? Nej, det gör jag inte. Allt går rätt in i liksom, en väg. Så. Just det. Och jag brukar ha dem på samtidigt då, via en lille switch. Ställan jag använder liksom en i taget. Jag kör båda och hittar liksom kombinationen av dem. Så. Ja, jag fattar. Det blir mycket större sound än en spektra med speciellt de där två typerna av förstärkare. Som... Ja, men verkligen. Och jag har tyckt att när jag har spelat Fender så har jag ibland kunnat sakna någonting. Ibland är det lite svårt att skära igenom ett stort band liksom. En sån stark. Och Voxen gör man ju det ganska lätt med. Man har en AC30 eller AC15. Ja. Men jag tycker att de saknar ibland lite botten. Så att, här är någon slags... Nu tror jag hittat något som funkar för mig då, att liksom få lite av båda världarna. Klassisk kombination, happy face och sad face EQ. Ja, ja. Precis. Men Marshallen då, den får inte vara med. Men den, ja, ibland när jag får jag får feeling och vill ha lite mera, lite de här, jag ska säga, de här Dutchess och kopparstärkarna är ställda ganska rent. Jag vill ha lite skitigare och då topp framförallt. Så att då byter jag ofta ut kopparstärken mot Marshallen då. Så har jag botten och sen har jag får lite liksom skitigare skimmer från Marshall-stärken. Den är sällan med ute på gig för att den är ganska tung och otymplig. Och det är sällan... Vilken modell är det? Alltså det är Studio Vintage 20-wattare. Alltså, så den har också EL84 i sig. Ja, det har den, precis. Så att den är ganska lik Dutchen, eller inte Dutchen, vad heter det, Copper? Ja. Ja, men det är den. Men liksom, det är ju det är liksom Marshall. Ja, mellangeristet på lite annan frekvens. Ja. Och i den så har jag också en... Den har ju ingen, de har ingen mastervolym, men i den så sitter effektloopen på den, så sitter en sån liten blackbox från JHS som ju krämar från mastervolym. Så då kan man ju kräma den rätt hårt liksom, och sen styra mastervolymen på den sen, så man får det, så att man inte spränger sin omgivning. Bra. Och det, är det också en 1.12 eller en 2.10 eller vad är det? 1.12 är det. 1.12, ja. Nej, men så den använder jag ibland och lite för att spela in också om man vill ha lite skitigare gitarr så. Men, just det. Men main-riggen är ju de två Victory. Ja. Är alla tre lådor stängda i bak? Marshallen är väl semi-öppen. Jaha, okej. Ja. Öppen. De andra två är stängda. Ja. Coolt. Men du, vi ska gå in i lite grann i pedalträsket, kaninhålet som vi säger. För här är ju så att du har flera olika riggar. Ja. Och det här är en av dem. Ja. Ja, men, och varför jag har flera olika riggar, det kommer sig av att det är ju, det vet ju du, att det är extremt roligt med pedaler. Och testa sig fram och byta och hålla på. Jag har svårt att ha grejer på hyllan kan man väl säga. Och det är kul att bygga pedalbord också och testa olika kombinationer. Så att det har resulterat i flera bord helt enkelt. Precis. Jag har väl som ett mål att alla borden ska funka för den liksom bandkonstellation som jag är i nu. Och det kräver att jag har ganska mycket olika ljud, eller framförallt på gain-sidan, så att det finns lite olika typer av just det, men de här borden som du har byggt upp nu som vi ska titta på,
Är det så att du nästan får samma ljud i alla dem, eller? Eller skiljer de sig jättemycket, eller? Nej, de skiljer sig inte jättemycket. Det är mer för nöjes skull som jag har. Liksom. Det är den där procenten här och procenten där, helt enkelt. Ja, visst. Nej, men det är lite så här, det är lite dagsform, lite känsla. Och nu vill jag jobba med de här typen av pedalerna. Just det. Det är liksom inga stora skillnader mellan dem, mer än att man får lite, det är lite olika. Ja, jag menar så här, pussarna låter lite olika. Ja. Det är pedalbord som funkar i stärkarna liksom, allihopa. Men kan du inte ta oss igenom kedjan på den här då? Jo, jag brukar, ja, men det börjar ju då med en Analogman, den här BC-138-fussen. Och sen då en Chase Tone Fuzz Fella. Och båda det här är ju lite fuzz face-aktiga pedaler. Och använder den typen av pedaler ganska mycket i flera låtar som vi spelar. Mycket för att jobba med volymratten. Ja, just det. Liksom cleanare Hendrix-toner och sådär. Men också för att kunna braka på i solon. Men det använder de mycket för att kunna spela clean och sen bara skita till det väldigt snabbt. Sådär. Det är en stomme på nästan de flesta borden att ha fast face. En eller två som i det här fallet då, fast face pedaler. Jag ska säga att de är ställda ganska lika. Det är lite sådär, jag tycker om att vara intuitiv när jag spelar live och sällan vara låst till att ha liksom, jag har en pedal för low gain, en för high gain, utan mera kunna ha lite olika bara efter vad som känns rätt i stunden och kunna ha lite olika kombinationer sådär. Just det. Det är också ett resultat av att, eller det är som ett resultat av det att jag har ganska många gain pedaler på. Ja, men det är kul med gain. det är det verkligen. Och sen går den in i, Chase-tonen går in i en Keylin Neutrino som ju är en typ envelope filter eller autoa. Ja, jag tänkte precis fråga det, för det där känner inte jag igen alls. Jag har aldrig sett faktiskt. Nej, jag har använt länge med Professor Snow White autoa. Den här är väl, har inte lika mycket, inte lika flexibel, men jag tycker att den här nästan har ett lite bättre grundsound. Det är lite lättare att ratta in ett liksom bra. Jag vill ofta ha en ganska mörk eller liksom, och ganska ungefär som att man är ganska, står ganska högt upp med en wah-wah pedal. Hälljudet. Ja, precis. Så den där får ett bra, kan man få ett bra hälljud väldigt enkelt. Sen går den in i nästa fast då, som är en Love Pedal Bone Tender. Och det här är väl, representerar den andra typen av fast som jag brukar vilja ha på mina bord. Och det är någonting som är, det här ska ju då vara tonbender. Sen så tycker jag att den har ganska mycket likheter med en fast face. Den går och cleanar upp väldigt bra. Vilket jag tycker att en del tombänderpedaler inte gör riktigt. Men den här är nästan som man kan få helt fel om man spelar på ettan, tvåan på gitarren. Just det. Men den här är mer liksom, det finns en del låtar som har lite mer punk-karaktär där det ska mer vara liksom en vägg av ljud. Liksom då ska gitarren bara, det ska bara vara liksom mangel. Så. Och då just det. Passar den här är liksom lite tjockare och men ändå mer, lite mer definierad än en fast face. Tycker jag att den är. Så att den är mer till när det ska spelas power-akkord. Just det. Så. Och sen så kommer vi till, vad är det sen? Det är, jag tror att det är Lightspeeden som kommer sen. Ja. Rear amps. Den slängde jag in på det här bordet mest för att jag hade den över. Och som sagt, varför inte en till gain-pedal, tänkte jag. Det är ju en fantastisk pedal också. Man kan väl säga att det där har ju liksom blivit en riktig modern classic. Ja, men det är som en stomme på något sätt bland kloner och Tube Screamers och mer liksom Jan Ray. Men här har vi liksom en egen på något sätt. Den är riktigt bra alltså. Ja. Och den är ställd för att bara ge lite häng på ett rent ljud. Det är inte mycket gain, men det är där gör det ju sig bäst. Så, och den går sen in i Centura-klonen.
Det är någon slags nyproduktion med klon style overdrive. Snygg pedal. Ja, den är... Det var färgen som fick mig att köra den. Den låter väl... Jag har aldrig testat någon riktig sån här svindyr klon, men vad man kan utröna av att lyssna på nätet så låter den tillräckligt bra. Ja, den har ju fått väldigt bra kritik för att vara väldigt lik, helt enkelt. Och det där är också lite av en stomme i mina pedalbord, att jag gillar att ha en klon ganska tidigt i drive-kedjan. Mest för att använda tillsammans med andra drive-pedaler för att ge lite mera lite mera diskant och lite mera edge, liksom pusha andra drive-pedaler. Så att det är sällan jag använder den själv, utan det är nog mer att den får jobba med de pedaler som kommer efter. Precis, och det är ju, utan att du kanske vet om det, så är det en otroligt bra strategisk position också, för att den har ju en buffer. Ja, men det vet jag inte om att den har. Men det känns som det behövs efter de där fem andra true bypass-pedalerna. Ja, precis. Och den trillar igenom en liten stämbox in i Senray, sender från Pogo Pedals. Just det. Som är sjukt rolig och flexibel gainpedal. Lite sådär tjockare, Robin Ford-aktig gain, får jag ut av det. Ja, men det ska väl vara det här dumbbell-soundet. Ja. Som folk förknippar dumbbell med, det här lite runda, tjocka, ja, täta. Mycket textur. Så. Den är någon slags main-dist på det här bordet. Kött- och potatis-disten liksom. Som jag har som grundljud, och då använder den ganska mycket då tillsammans med klonen för att få den är ställd liksom hyfsat flat, ska jag säga. Ja. Men då för att få det att sticka liksom, skära igenom lite mer, så använder jag klonen där till det. Och sen då så går den in i en TS-10 Tube Screamer. Den där tror jag är från 87, en av de få liksom vintage-pedaler som jag har. Det här med chip har jag inte bra koll på. Jag tror att det är ett fint chip i alla fall. Ja, det är väl den där klassiken. Ja. Jag kommer inte heller ihåg vad den heter nu, men... Från den så är det ju det, garanterat. Ja, men oavsett vilken siffra eller bokstavskombination har så låter den gött. Liksom. Yes. Och den där har väl också som ett... kan man ha som ett grundljud. Jag kan använda den ofta med lightspeeden för att ha liksom lite soft gain och sen få lite mer lead-aktig ton liksom. I den där. Funkar ju också väldigt bra tillsammans med Centuran. Ja. Och sen efter det så går den då in i en Vertex Steel String, som ju är en det är ju också lite dumbbell stil liksom som den ska jobba med. Och det är mest bara för att den använder jag om liksom, man lånar en stärkare eller något som inte svarar eller känns så kul liksom, så brukar jag använda den som att den alltid är på för att få lite liksom mera respons från gitarren om stärkaren känns ganska platt och tråkig. Jag fattar, för pedalerna spelar ju väldigt bra in i den. Ja, den är lite mer som ett alternativt grundljud. Ja, fattar. Ja, och sen på slutet då i gen-kedjan så en Katana Boost. Den gör sitt jobb, den höjer, gör att jag låter över alla andra och kan stå liksom. Och sen då så går den in då i nästa Keeley-pedal då, som är Dyno Myroto, som är en... Just det. Chorus, Rotary och liksom Flanger-pedal kan man ställa i tre olika lägen. Och jag använder den, kan man säga, mest för chorus-ljud. Ska jag säga. Just det. Ja. Låter också fantastiskt bra att använda på bas om man vill ha... Liksom, ja, men de är bra ändå. Ja, lite våtare ljud så. Sen går den vidare då, det är Keeley för hela slanten här på slutet då. Ja. Keeley Echoes, som är liksom band-eco-delay. Mm.
Och en viktig grej med delaypedaler på mina bord är att de ska ha liksom subdivisions punkterade. Vissa låtar behöver punkterade åttondelar. Ja. Det ska vara lite mer U2-typ gitarrer. Liksom. Just det. Så att, därför så sitter det ofta någon sån typ av pedal på bordet. Och den där har ju presets också, ju den där, eller hur? Jag brukar ha liksom någon form av slapback preset bara för att feta till tonen. Mm. En punkterad åttondels preset för vissa låtar och sen någon mera som är bara åttondelar för att få lite för liksom solon och lidtoner sådär. Mm. Ja. Och sen då på slutet Keely Hydra som ju är Keelys flint kan man väl säga. Kombination reverb och tremolo. Ja, men den är ganska ny den där, eller hur? Ja, men det är den. Jag ska säga att den är väl, tycker jag, står sig ganska jämnt med Strymons flint då. Och har liksom tre olika typer av reverb, tre olika typer av tremolo som låter bra liksom. Jag använder inte tremolo jättemycket på vissa låtar, men då är det liksom ofta sådana här harmonic trem. Ja, precis. Det är väl det den är känd för. Jag såg att Ariel Posen fick en egen Hydra här precis. Just det. En signatur, så det är kul. Ja. Han är ju ganska kräsen. Hans favorit är ju, har ju annars varit flinten. Ja, men det är som många andra har som favorit också. Nej, men, och sen tycker jag att det är ett fint reverb. Både spring och plate-reverbet är bra där. Men jag brukar oftast, jag använder sällan så avancerade reverbpedaler med något undantag. Men det är mest för att få lite rymd. Ja, men är det inte reverb i stärkan också? Jo, det är det. Men jag brukar köra... Några bord har jag utan reverb. Och då använder jag stärkarnas reverb. Annars så kör jag från pedal. Ja. Ja. Men jag tror att Hydran är väl också lite billigare än Strymon, eller hur? Det är den. Det är väl... Vad kan det skilja? 700-800 kronor eller något. Ja. Och sen är det mindre också. Det är bra. Och sen... Ja, precis. Drar inte lika mycket ström heller. Så att det är också bra. Ja, så man behöver inte ha någon sån här... stor chokladlåda liksom. Vad kör du för ström annars när du ändå tog upp det? Kiox rakt igenom. Ja. Det sitter en DC-10 här under. Det är några som går på Daisy Chain. De flesta är isolerade. Jag tror att Sunfacen där går ju på batteri. Ja. Där. Men annars så går väl de, delar väl några gainpedaler tror jag. Annars så går de på egen ström där. Valet av gainpedaler här kanske också avslöjar att det här är ju lite inspirerat, inte så lite inspirerat, av John Mayers bord. Ja. Just med kombinationen TS-10, Klon och Katanan. Nu har jag satt Katanan sist för jag tycker att jag vill ha den så för att kicka upp volymen. Sen en svart strata på det. Precis. Ja, men det är härligt. Väldigt fint bord. Vi ska gå vidare för vi har tre bord till vad tror jag att titta på. Här har vi ett större bord. Ja, det är mer som en kommandobrygga. Ja. Och det här är... The basics är... Alltså det är ganska mycket samma the basics här. Liksom, med några olika typer av fastpedaler. Ja. Pedalpons, den första fassen som kommer där uppe till höger. Det är ju det är också fastface-style-pedal som klinar upp något. Enormt bra, verkligen. För den där, det är väl en germanium fast, va? Det är det. Nu sitter jag här och... Ja, för att den analogmannen är ju inte det. Så att den... Nej, just det. Så därför klinar den där upp bättre då. Silikonen klinar ju inte upp lika bra oftast. Nej, men precis. Men den där... De är ju liksom... Det ska låta SRV om de där pedalerna. Och det gör ju, kan man verkligen, det klina ljudet får man verkligen fram. Det här skimrande liksom. Ja, de är jäkligt bra under. Ja, men de är kul och kul att använda. Sen så, nummer två där är ju deras Texas Twang då. Som helt, nästan helt fullt bygger på att låta SRV liksom. Den har jag använt mycket för att liksom få lite annat cleant ljud bara liksom att det ska. Den är väl ganska lik den där Steel String Singen och även den där String Slinger, va? Det är den ju, precis.
Ja, men det är den. Och sen så maxar man den där, men den är också ganska volymrätt känslig. Så maxar man den där så har den ganska liksom fastig karaktär. Så den funkar lite på samma sätt som pedalpornfassen. Men det starka sida är ju det klina ljudet man kan få ut av. Just det. Och vidare i den här kedjan då, så sitter ju en autova där med professors. Jag tror att den är väl ändå lite kul. Jag tror att det är en av, den har typ nummer 63 eller något sånt där. Ja. Så det är en av de tidigare Snow White autova-pedalerna. Nu sitter den tror jag faktiskt inte ens på det där bordet, utan nu har jag istället en sån här 1981-pedal. Just det. Vad märket heter. Jag vet vilken du menar, när lite rätt. Ja, precis. Ja. Den som ser på alla pedalbord på Instagram. Mm. den har hoppat in där istället. Jag testar att använda den lite som en fast nu. Maxar man gainen där så får den lite fast karaktär. Så därför så åker den in tidigt i kedjan. Sen går då 1981 då egentligen då in i One Control, vad heter den nu då? Grey Rocket fast, va? Ja, Octafuss. Octafuss, precis. Den är lite mer den här Wall of Sound-fussen. Den har jag lite mer till punklåtar och den här power-akkord. För den är lite mer definierad än fast face style-pedalen. Just det. Och har ju en sjukt bra oktav. Funktion verkligen, som är kul att lägga på. Det som är lite synd är väl att man inte kan använda oktaven separat. Det hade just det. Ja. Ganska kul att göra. Men kombinationen de två är kanon. Verkligen. Ja, den genererar ju sin oktav via fussen, så det är därför det inte går att ha. Ja. Men vad är Fuzz Rangers för något då? Formula B heter märket. Det är ett italienskt märke som jag upptäckte ganska nyligen. Som har men de gör liksom, det här är väl, nu ska jag inte se så att jag inte ljuger här, men det här är ju också det är ju liksom en typ fast face-aktig pedal i alla fall, tillsammans med en som är på vänster sida då, tillsammans med en boost på höger sida då, som man kan ställa framför eller bakom. Okej, så det är två i en liksom. Precis, och de kan man ju köra separat då. Mm. Den där har jag ganska ställt på ganska låg fast. Jag använder den tillsammans med, vi kommer till Three the Tone Fire Mist, som ju är lite Marshall in a box gain. Just det. Jag använder den där fasten för att liksom få verkligen så här Marshall fastigt ljud. Så att den där är mest bara för att ge lite hair till de andra, eller till den Fire Misten då. Just det. Men det låter bra. Det är Formula B, ett ganska kul märke att kolla in. Jag tror att man hittar det lättast via Reverb. De har liksom, de har en take på TS, de har en take på Big Muff, de har en take på Fast Face, som är rätt schyssta allihopa. Det ska vi kolla in. Sen går den då in i en Boss oktavpedal. Körde länge på Electroharmonics Pog, men när jag testade den här så kickades den ut fort. Så jag tycker att den här är svinbra verkligen på att tracka, och den är ju lite mer flexibel, för man kan ställa liksom en oktav ner och två oktav ner och sen en oktav upp. Just det. Kombinationer däremellan. Så. Och en stor fördel också är att den har ju en egen volymratt också, för vilket ju Poggen inte har. Så då kan jag. Och jag vet att jag hade en Pog, en tidig version som droppade rätt mycket i volym när man använde det. Så att, det gjorde att den här kan man ju kompensera det om det skulle inte. Yes. Så. Använder den inte jättemycket. Mest för att få lite liksom att det ska hända någonting med tonen. Så den är inte så extremt inställd. Så. Det är inga liksom... Det ska inte låta, det låter inte Tom Morello liksom. Nej, jag fattar. Det är lite skimmer på allt men gav upp sådär. Den vandrar in i en Ryra-klon. Lite samma funktion som Centuran har på det tidigare bordet. Low gain inställd, och så ska den ge lite mer diskant liksom in i den pedalen. Så där är lite samma funktion. Också en bra take på klonen tycker jag.
Sen kommer då liksom en kedja av Free the Tone-pedaler, ett märke som jag ändå har upptäckt ganska nyligen, som jag tycker, de gör ju jättefina pedaler, japanska. Kanongrejer. Ja, men det är verkligen superbra. Så att här, det börjar ju då med en, som jag nämnde tidigare, en Fire Mist som är, ska vara lite plexi-style pedal. Mm. I mina öron när jag spelar med Strata så låter det Richie Blackmore. Ja, det är inte helt fel. Nej, och den som är satt på någon slags medium low gain tillsammans med Fast Rangers, man lägger på den, blir sjukt bra. Det är ganska nice att ha en plexi style pedal efter fussarna liksom, för att få så att köra i en helt ren stärkare. Verkligen. Sen går Fire Mister in i String Slinger, just som är, det är ju lite, jag vågar inte säga riktigt på vad, men det ska ju vara lite så här SRV-ljud över den, lite mer så där Dumble eller Fender. Liksom, den har lite annan karaktär. Mm. Den använder jag för lite så low gain. Just det. Lite hår på det rena ljudet bara. Sen hoppar den in i Red Jasper då, som också från Free the Tone, som är men också en low gain pedal. Okej. Okay. Den använder jag också mest för att få lite liksom bara lite morr på det rena ljudet. Som du gör med Lightspeeden då i andra. Ja, lite så, med skillnaden att här har satt på slutet, för jag tyckte det funkade bra när man stackade med de andra. Medan Lightspeeden kommer rätt tidigt i kedjan. Sen efter det så har vi, det är en Cornerstone, också italienskt märke ju. De är mest kända för Gladio-pedalerna, jag tror. Mm. Men det är, den heter typ Flame Boost någonting, så det är en ren boost liksom. Är lite skitigare än Katanan, men okay, ja. gör sitt jobb. Det är kanske därför också jag har lite flera low gain pedaler på det här bordet. Man får ganska lite extra skit från den, så att man behöver inte ha så mycket gain på andra pedaler. Sen så går vi över på modulation då. Då hoppar vi in i Venten då, som är en typ Leslie Rotary pedal. Riktigt bra. Ja, den är sjukt bra. Väldigt rolig att använda tillsammans med oktavpedalen för att få liksom Hammond style-ljudet. Just det. Hammond-orgel-ljudet. Och sen att lägga på tillsammans med en gain-pedal eller en fast, gör att då kan det låta stort och fett och väldigt kul. Men det är mer för att leka än att det gör sig i en bandkontext. Jag har den på oftast en ganska liksom snabb liksom wobblande effekt, så det tycker jag är rätt. Sen hoppar den in i Tri Avatar Chorus, som också är Free the Tone, som ju är en chorus-maskin kan man väl säga. Verkligen. Den är otroligt flexibel i liksom vilka typer av chorus-ljud man kan få fram. Den är schysst för att den har ju möjlighet att ha presets på, så man kan växla mellan lite olika trevliga chorus-ljud som man hittar. Mm. Jag ska säga att min första chorus-pedal var ju en sån small clone, liksom. En ratt bara. Ja, just det. Nu är det sju rattar istället. Ja. Men den går ju att skruva på hur mycket som helst. Men jag tycker nästan oavsett vart man ställer den så hittar man bra ljud. Och ofta är det sådär att är det någonting som skaver i chorus-ljudet, vilket det kan vara, till exempel när man använder det med gain-pedaler, så det kan vara lite svårt att få en schysst balans, att det bara är ett litet skimmer sådär. Men här går det ju att ratta till det mesta. Liksom. Det gäller hitta, liksom, man kan hitta alltid någon inställning som funkar. Men det ska väl vara lite tri-chorus-stylen, alltså typ sent 80 liksom style. Och i det avseendet är den ju ganska lik Dynamite Roto som vi kollade för. Den har ju, det är också liksom tri-chorus-stil. Precis, men kan, jag vet inte. Jag tycker att det här är en klass över det. Absolut. Ja. Det kanske till och med två. Jag sitter inte och jämför dem, att de är lika, men mer liksom vad de är baserade på. Ja, absolut. Det här är på riktigt. Det här är några divisioner högre kan man. Ja, precis.
absolut. Sen så går väl den in i, jag tror att den går in i Diamond Memory Lane Junior där. Vanlig liksom delay, den har ju bra subdivisions, så den använder jag för såna här punkterade åttondelar. Den är ganska liksom, det är ganska mycket pingpong i den, så att den är, det låter rätt schysst när man kör så ensträngs riff och grejer med mycket delay. Riktigt bra delay. Ja, jättebra. Det är väl ska väl vara någon slags Memory Man, liksom inspirerad av Memory Man i alla fall. Tror. Ja. Men låter sjukt bra verkligen, och även om man har på ganska mixen ganska hög, så tycker jag inte tar över liksom. Men nej. Låter väldigt bra. Låter väldigt bra när man spelar in den också, tycker jag. Den går, tror jag, går via stämpedalen in i Capistan, som ju, ja, band-eco-style. Jag har den mest för slapback. Tycker det är sjukt bra för att feta till tonen. Lite bara så. Sen så in i flinten då, ja, ofta använder jag spring och plate reverb och sen harmonic trem då. Och sen på slutet då den magiska pedalen, vad heter det nu? Chase Tone. Chase Tone. Precis. Som ju deras take på en Echoplex preamp. Ja. Som jag, det är ofta, den är sist i kedjan för att liksom, kommer man till ett gig med en tråkig stärkare, på med den så löser det. Men, så du har inte den på jämt då, eller? Nej, jag ska säga, kör jag en bra stärkare så, ja, så kan jag ha den som solo boost ibland, växla mellan den och cornerstone. Just det. Spiralen. Men annars så brukar jag använda den som en lite sådär lifesaver om man är ute och giggar och ja, att den här stärkaren svarar inte riktigt, då är den på liksom. Grymt. Du, vi ska gå vidare, för att vi ska inte, jag själv är lite allergisk mot när avsnitt blir för långa. Och nu börjar vi närma oss en timme redan, och vi har två bord kvar. Så att det här får vi dra väldigt snabbt innan vi går in på huvudbordet helt enkelt. Ja, men det är liksom, det är väl ganska självförklarande i vad det är för grejer. Det är, i början där, det är ju en exotic wawa, ett av få bord som jag har en wawa på. Den är sjukt bra. Ja. Den är inte bara så mycket, men den är väldigt, den det går ju att tweaka liksom och få ett schysst sound. Lite fussar, fast 32 från med professor är ju fast face style, även fast 109, men det är väl silikon från BF. Den är cool, riktigt cool. Ja visst. Sen den här lite mera feta fussen för punklåtar är Pro Analog Devices Mark 4. Ja, just det. Tonebender style, men den är ganska, den har vissa tonebender egenskaper, men det går liksom att skulptera disten rätt mycket på den. Så den är ganska kul. Lite ovanlig. Sen går den in i Argonaut från Mythos, liksom bara en oktav upp. Clean octave, precis. Precis. Sen in i Tiny Orange Phaser. Det är ganska schysst att ha phaser-pedaler före gain-pedalerna, tycker jag. Gör sig bra där. Det blir så jäkla mycket annars. Precis. Ja, men den där är ställd för att liksom få lite vibe. Det är liksom så, effekt. Sen in i Cornerstone Gladio då, single channel varianten är också ställd ganska ren. Det som skiljer den här från dubbelpedalen då är väl att den här har ju liksom en ratt där du kan blanda in det rena ljud eller klina upp den liksom. Ja, just det. Så att man kan ställa den med rätt mycket gain men sen ändå klina upp ljudet, och det tycker jag är sjukt användbart bara för att få lite häng i soundet. In i en Centura Horsebreaker. Det är ju klon och Bluesbreaker. Bra blandning pedaler. Ja, absolut. Ja, men, och den Bluesbreaker-kretsen där är ju ganska kul, för att den är ju ganska, tycker jag, ganska lik originalet, som mått att du liksom, du måste dra upp volymen nästan på max för att hamna på Unity Gain eller strax över. Så att den är ganska, och i övrigt också så är den ganska lik. Just det. Synd att de inte har fixat den grejen på den. Med volymen. Ja, men den är ganska lik de här pedalerna som en gång kostade 500 spänn. Som 3000.
Så. Och så får man en klon på köpet för ungefär samma pris. Precis. Sen går den in i Brown Amplification, The Protein. Det är ju en, vad heter den här Nashville-pedalen nu? ODR, ODR1. Ja, precis, precis. Och sen en, också en Bluesbreaker-style. Ja. Den där har ju fått väldigt mycket bra reviews. Ja. Låter bra att stacka, verkligen. Kör ODR-sidan ganska gain, mycket gain, och sen Bluesbreaker-sidan ganska clean. Mm. Så den hoppar in i Free the Tone SOV 2, som ju är en, tidigare så satt den här DS10 som jag visade satt där, men nu okay. Satte jag in en SOV 2. Det är ju, den är väl inte lika liksom tydlig mid-hump som en Tube Screamer, men lite samma karaktär. Den är ju mest känd för att Matt Schofield har använt den typ av pedalen länge. Okej, okay. Innan han fick sin Mad Professor. Precis, ja. I alla fall på tidigare bord. Och han brukade använda den och sen Royal Blue Overdrive en del. Just det, ja, det var de två de slog ihop då helt enkelt. Precis, så är det nog. Det är i alla fall en Royal Blue Overdrive på ena sidan, va? Tror jag. Den Supreme-pedalen. Ja, precis, exakt. Ja, men den är ställd ganska clean. Om jag liksom saknar någonting på vägen så är den jobbet liksom, för lite liv och sådär. Och sen är det lite stämmigt. Det är Wampler Terraform modulation. Gör allt i princip. Ja, det är väl Wamplers Mobius helt enkelt. Precis. Ja, men många, många bra effekter där. Man kan ju, den är ju, jag har inte kört det än faktiskt, men man kan ju köra liksom alla gainpedaler i en loop där för att välja om man vill sätta effekten för eller liksom modulation. Pre eller post, ja, precis. Ja, nu den här går bara, nu går bara den här går bara liksom i kedjan, ja. Och jag kör mycket av effekter som är kommer efter gain primärt. Sen in i Nemesis delay och sen in i Ventris reverbet, och så har vi lite Greer pedaler på slutet då, tremolo, och sen en special request boost som ju jag använder som soloboost, eller också där om man kommer till ett ställe med en tråkig stärkare så funkar det. Jag har lite mer dumbbell-karaktär. Just det. Ja, men det är bra att ha en sån pedal. Jag själv har på mitt ena bord har jag en Hudson Broadcast. Ja. Eller jag har en Hardy, men det är en Hudson Broadcast. Den är också sån där att den är alltid på, jag spelar alltid in i den så jag alltid får liksom rätt sound. Det är smart att ha en sån. Det är riktigt, det är alltid tryggt att ha en sån pedal liksom med sig. Och som du säger, jag tycker också mycket gamepedaler låter bra in i en sån pedal. Liksom. Man får precis, det som jag också, det är ett annat tips också som man kan ge. Det är väl att så som jag använder, för jag har pedaler som har ganska olika output. Men när de spelar in i den här Hudson Broadcasten så blir det nästan som mastervolym på dem. Ja, just det. Så att det är också ett bra tips. Just bra. Det svåra med Hudson Broadcast är ju att den också låter bra som en fast pedal. Ska man ha den först tidigt eller ska man ha den på slutet? Ja, därför kan man beställa av Hardy då. Jag har bara en single variant som är mindre också. Dessutom har jag cleanare trafon i min, så att den är den, men jag hade en riktig Hudson Broadcast innan, och då ställde jag om den fuskgrejen så att den var clean också, så jag använder den som boost. Ja, just det. Så att jag använder den inte alls som fusk utan bara som olika två olika boost-steg. Ja, men coolt. Ja, det är få pedaler som funkar så bra på två väldigt olika områden som, som den Hudson kretsar. Ja, men verkligen, verkligen. Ja. Men jag ska hoppa till nästa bord då. Ja, precis. Är det här senaste bordet? Det är nog det senaste bordet jag har byggt om, tror jag. Ja. Och tetrissat mig ihop liksom. Så att, ja, det är verkligen tetris. Jag ska säga, de två tidigare borden så kör jag också på Kiox ström, DC-10, och den ena har väl en DC-10-link. Och sen så har jag också någon extra låda, typ en Adam och en DC-5 under, för att det är så många pedaler. Så ja, just det. Inte har för mycket Daisy-tjänade pedaler. Men här då är det väl en DC-10 som
ger ström åt en Jam Pedals Retro Vibe som det börjar i. Den första versionen, så den har ju inte någon sån här switch för, vad är det, chorus och vibrato som man kan ändra på. Ja, just det. Ja. Tvåan, så. Men du köpt bäggad för att testa den, och det var ju, den stannade kvar. Den var ju, ja, men det, ibland är det bra med mindre val på helt. Ja. Jag började någonstans med att liksom, det fick max vara 3 rattar på pedalerna. Nu är det lite mer på vissa. Ja. Men det är någonstans är det bekvämt att ha några pedaler som har väldigt få rattar. Som låter bra. Ja, men så är det. Den går in i King Tone. Det här är ju King Tone-inspirerat bord. Så det här ska ju låta lite mer SRV. Det är de flesta av King Tones pedaler kan man ju verkligen få den här glasiga karaktären av. Verkligen. Men den går in i en minifuss. Det är silikonvarianten. Jag tycker det är sjukt bra. Ja, riktigt bra. Spinar ändå upp rätt bra. Det var en slump att det blev silikon. Jag var inne på Disco 211 och skulle byta till mig någon bra fass. Och så var det fanns bara silikonvarianten inne då, vid den tidpunkten. Så då blev det helt enkelt. Den går vidare i en EWS Little Fuzzy Drive. Ju är också, det är väl egentligen en fuzz pedal. Jag hade först en lite större version som heter Fuzzy Drive och som jag gjorde mig av för massa år sedan, som jag tyckte om, och sen så saknade jag den lite och testade den här. Vad som är skiljer den lite större versionen mot den här lilla, den här lilla har ju en switch där man kan ändra karaktären på fassen lite, så den har dels lite muff-karaktär på ena sidan och sen lite fast-face-karaktär på andra. Den är lite mer definierad än vad Kington-fassen är, så den är lite för power-akkord och punkter. In i en Fastner, kul fastpedal, använder mest för oktav upp. Just det, den är ganska subtil oktav upp jämfört med de andra du har. Det är det ju, och den är också ganska, den har inte så mycket output heller, så att den passar att använda tillsammans med andra gainpedaler, framförallt med fast drive tycker jag. Där kan man få ganska extrema sound tillsammans. Ja, coolt. Den går in i Keely Oxblood, som ju är Keelys take på en klon, eller det är väl något slags, de har väl utgått från en klon, men sen gjort sin egen grej. Jag har i princip gainen på noll alltid på den. Den ger bara lite mera hår till ett. Och det gör den jättebra. Och också för att boosta andra gainpedaler som kommer sen. Och näst på tur är ju då Kington Dualist, som ju är kanon. Kanske en av de bästa moderna pedaler som någonsin har tillverkats. Ja, by far. Alltså det är, jag har gått igenom ganska många gainpedaler och kommer ofta tillbaka till den. Som bland de bästa, och båda att köra liksom ena sidan, både heavy hand string singer låter ju väldigt bra, men att kombinera dem också går att få fram väldigt mycket. Precis, man kan ju säga det också för de som inte känner till att vänstra delen är väl en bluesbreaker och den högra delen är väl en TS-808 typ, TS-9 kanske. Ja. Precis. Nej, men och grejen med, tycker jag, med Kingtons pedaler utöver att det är sjukt bra kvalitet är ju de här switchen liksom, där man kan välja mellan fatstock och glass heter ju varianterna på dualisten, där man kan liksom välja vilken typ av karaktär. Jag vet inte om det är liksom EQ:n som eller liksom mer botten eller liksom, och mer. Och om jag minns rätt så är det vad som kommer in i pedalen. Ja, men så är det nog, just att det är alltså, den före och sen så har du tonkontrollen som ligger efter. Exakt, för den shapar liksom tonen som kommer in från gitarren då liksom. Ja men jätteanvändbart att använda om man liksom har en gainpedal efter som är lite, har mer botten i sig, och lägga på liksom den här glassfunktionen till kan låta sjukt bra. Men använder dem tillsammans och var för sig liksom. Väldigt, väldigt kul, bra pedal. Också kommer väl bli säkert en sån här liksom, en egen
även om den är inspirerad av klassiska pedaler, så känns det som att det där kan också bli en sån modern klassiker. Som ja, verkligen. Jag skulle vilja säga att det redan är det. Ja, ja men verkligen. Men den går sedan i alla fall in i One Control Stone Bramble Drive. Som är... jag vet inte 17 vad den är baserad på. För mig är det en liksom kött- och potatisdist. När jag vill ha bra gate-ljud liksom, utan... alltså, i all positiv bemärkelse, utan för mycket karaktär. Ja, jag fattar. Ja. Gain-ljud. Då kör jag på den. Som sen går då in i nästa Kingtone-pedal. Blues Power. ES-style. Också jättebra. Faktiskt, det är ju en lite T-style-pedal som är väldigt bra att använda tillsammans med fassar. Alltså kombinationen då med den och Kingtone Mini-fassen är ju... Just det. Och där ska man väl också säga att den har ju dualisten är inte den, så att säga. Utan det är två helt olika designer. Precis. Och funkar ju väldigt bra ihop också. Dualisten och Blues Power. Sen går den vidare, det är en Jampedals Boomster, ren clean boost. Som sen går vidare in i några Walrus Audio pedaler. Julia först då, som ju är en chorus-pedal. Och den använder jag väl mer som en ren vanlig chorus. Går ju inte att shapea lika mycket som Free the Tone, men den gör ett bra jobb. Ja, den har väldigt bra grundsound. Jag tror inte jag har testat den där versionen, jag har testat den där med snälla Julia på. Ja, just det. Den första. Men den har ju den här logg-grejen där man kan flytta liksom tredimensionellt var bobblet händer, som är riktigt coolt. Ja, det är ganska kul faktiskt. Ja, det går att göra. Går på ganska få liksom rattar att få. Gör rätt mycket kul med. Verkligen. Sen delayet sen, ARP 87. Ja, det är ju liksom, den har ju det man behöver med subdivisions och modulation, och det finns en analog, en digital, det är väl en någon slags lo-fi krets och sen en ren slapback funktion liksom. Just det. Alla låter bra. Jag brukar köra den mest på analog. Är det tapp på den där eller är det två ljud? Nej, det är tapp på den. Ja. Jag tror också man kan hålla så här, frisa ljudet liksom, så att den just det. Coolt. Oscillerar lite försiktigt. Så. Och sen går den in i Fathom, just med en reverbpedal. Egentligen liksom, den är lite underutnyttjad, för jag använder den mest för bra plate reverb, så jag tycker det låter schysst. Det går ju att göra väldigt mycket med den, för den har ju lite olika liksom lo-fi reverb, och det går att blanda in modulation i den och sådär. Jag har inte så stort behov av det, men den låter bra som rent reverb. Och då kör du reverbet innan Belly Pop då alltså? Ja, det har faktiskt funkat bra. Jag är liksom lite inspirerad av att när vi spelar in i studio, så brukar vi liksom köra gitarrsignalen genom ett bandeko ibland. Och lägga det på slutet. Ja, coolt. Spela med reverb liksom. Och då... Det har låtit bra. Den där är liksom också ställd på lite slapback bara för att feta upp tonen. Den är ju nästan, all rattarna är ju nästan liksom nere på noll allihopa, för den är ju väldigt, den kan ju ge väldigt stark delay. Men låter sjukt bra. Jag tycker den funkar bäst, men ganska återhållsam med liksom hur... Har du på den hela tiden då eller? Lite så här, på lead-grejer. För att få lite varmare, lite fetare. Ibland så, om man ska köra något lite mera där det passar med slapback, det ska vara något lite liksom rockabilly style eller lite sådär. Just det. Gitarr liksom, då kan den vara på också. Så den går in i en stämmare, och slutstationen är One Control Tiger Lily Tremolo, som ju är ett bra tremolo och så. Det var den som fick plats. På ja. Ja. Coolt. Nej, men det var ju lite speciellt med reverbet där, som att både delayet och tremolot ligger efter. Jag har tycker om att ha tremolot sist, lite tänket liksom på stärkare sådär. Reverb, tremolo.
Belle Epoque, jag tidigare alltid tänkt liksom instinktivt delay före verb, men det kom sig av att vi har spelat in med lite, ja, lite bandeko på slutet. Och, ja. Nej, men det bekräftar väl regeln, höll jag på att säga, att det finns inga regler. Nej, precis. Låter det bra så låter det bra. Ja. Men du, vet det, är det så att vi skulle kunna få höra några toner på det här, eller? Ja visst, det kan vi göra. Och då ska jag be dig spela in på din mobiltelefon då. Mm. Så kan jag mixa in det här lite sen. Snyggt. Då ska vi se. Jag ska kolla bara så att det är lite stämning. Men då kör jag på det här sista bordet som vi tittade på. Ja, kul. Och genom då Victory-stärkarna som jag har bakom mig. Och då kan jag väl bara visa att hur tanken är med soundet på dem är Dutchess ändå. Nu kör jag på också Green Strattan, kan man säga, med BFE-mickarna. Men Dutchess ändå. Ganska mycket botten i det ljudet. Hörs det hos mig i alla fall. Och sen om man tar Copper ändå. Så. Lite mera vox-skimmer så. Och tillsammans då. Liksom ett grundljud som funkar bra. Vi kan börja med att köra lite från Kingtone-fassen. Nu är den ställd på ganska mycket volym. Fassen är på klockan 2 typ. Det behövs inte så mycket mer. Oxbladen ger lite hår på tonen. Liksom. Ja, men visst. Det är där den gör sig bäst. Och jag tycker att så fort jag börjar dra upp gainen på oxbladen så tycker jag inte alls att den är lika schysst. Men det är här den gör sig, bra. När liksom. Man bara vill ha liksom, lite mera svar från gitarren. Så. Skulle man kunna få höra den här kombinationen med reverb och lite belly pock? Mm. Nu är reverbet på. Kan dra upp mixen lite där. Så. Och Belle Epoque då kommer efteråt. Liksom lite svar bara för det på. Låter kanon ju. Ja, men det där är en ganska bra funktion. Sen kan vi väl ta tanken med hur Dualist fungerar bra. Eller jag kan säga, vi ser hur den låter i sig. Jag brukar köra den heavy hand-sidan med det här lite glasigare ljudet. Hyfsat rent. Slänga på oxbloden framför där för att få ännu lite mera
lite mera hår liksom. Ja, men det där är schysst. Sen är det ganska schysst att använda heavy hand-sidan då av dualisten tillsammans med liksom in i andra gainpedaler också. Typ som att köra Stone Bramble då som är mera på... liksom vanlig gain sådär. Och sen så då lägga på heavy handen så har man... Lite mera hår. Det tappar ju då liksom. Ja, precis. Och få på det här lite som glasiga SRV. Liksom. Ja, verkligen. Ger lite extra dimension. Nej, men fan vad grymt. Ja. Men du, vet du, jag tror att vi ska ge oss där för idag. Det här känns som att vi får ett återbesök, höll jag på att säga. De där borden kommer se annorlunda ut om några veckor ändå, eller hur? Är det inte så? Hör du mig nu? Ja, nu ska jag säga, du hörde, det var något kärl på linjen där, men borden kommer att se lite annorlunda ut, säkert, och det finns några till att gå igenom. Ja, men du får ta en pedalbokspecial sen. Ja, men verkligen. Men tack så jättemycket för att vi har fått prata med dig och se alla dina prylar. Det är fantastiska grejer, det är som en musikaffär nästan ju. Ja, men det blir lite så. Ja, men det var sjukt kul att snacka prylar. Tack så jättemycket, Erik. Ja, så på återseende. Ha det gott. Tja.